Vad är en mening? Välkommen till den här andra delen av grammatiken, nämligen satsnivån. Vi kommer i det här avsnittet titta på vad en mening är för någonting. Och i de följande presentationerna kommer vi också gå in på vad en sats är och olika satsdelar, skiljetecken och hur man bygger ihop långa meningar. Men vi börjar med grundfrågan, det begrepp från den här nivån i grammatiken som alla nog känner till, nämligen mening. Vad är en mening för något? Ja, med mening brukar man mena de här sakerna. En mening börjar med stor bokstav. Och den slutar med stort skiljetecken. Ett stort skiljetecken ska vi förstås fundera närmare på vad det är för något. Än så länge så kan vi säga att finns tre typer av stora skiljetecken. Det är punkt, frågetecken och utropstecken. Sen, den tredje delen är, det här räcker nämligen inte att man har stor bokstav och slutar med stort skiljetecken. Utan det behövs också ett innehåll. En mening behöver innehålla minst en hel tanke. Vad man menar språkligt sett med en hel tanke kommer vi också komma in på lite längre fram, så flera delar av den här definitionen av vad en mening är behöver vi mer förklaringar av, skiljetecken och tankar i språklig mening. Men vi kan lämna meningen så här så länge och gå vidare och säga så här, att det finns tre sorters meningar. Och här kommer vi in på det här med de olika skiljetecknen. Man skiljer på påståenden, frågor och utrop. Ett påstående är den vanligaste typen av mening och den talar om till exempel vad som händer, vad någon eller någon gör, hur någonting är. Och den här påståendet kan handla om nutid, dåtid eller framtid. Och det typiska för påståendet är att det avslutas med det skiljetecken som kallas för punkt. Här har vi några exempel på påståenden. Klockan är 12. När meningen talar om att klockan är 12. Matilda kom inte till mötet. Det kommer att snöa på fredag. De här tre exemplen visar lite olika tidsformer. Just det här, den första, klockan är 12, den är i nutid. Den talar om egentligen att just nu är klockan 12. Den andra meningen här, Matilda kom inte till mötet. Den utspelar sig i dåtid. Va? Det var då, kanske igår eller så, som Matilda inte kom till mötet. Och den tredje här handlar om framtiden. Det kommer att snöa på fredag. Det har alltså inte hänt än, utan det är någonting som kommer att hända. Ja, mycket mer är väl inte att säga om påståenden, utan vi går vidare på frågor. En fråga uttrycker en undran, eller är ett försök att få information. Och det avslutas då med skiljetecknet frågetecken. Vi tar tre exempel på frågor. Vad är klockan? Kom inte Matilda till mötet? Kommer det att snöa på fredag? Kan lägga märke till här att frågor, precis som påståenden, kan alltså utspela sig i olika tider. Nutid, dåtid, framtid. Man kan också lägga märke till uttalet att när man uttalar en fråga så går man ofta upp lite på slutet. Man säger klockan är 12, men vad är klockan? Utrop är den tredje typen av mening. Utropet uttrycker en befallning, en åsikt eller en attityd eller en önskning. Och utrop avslutas med utropstecken. Du kanske kan ana de tre utropen som kommer kanske. Här har vi
en befallning. Ta reda på vad klockan är. Här har vi en åsikt eller attityd. Jävla Matilda. Hon kom ju för sent, va? Eller kom inte. Och så en önskan. Om det ändå kunde snöa på fredag. Mycket mer är väl egentligen inte att säga om de här olika typerna av meningarna och så. Däremot så är det bra att känna till det som kallas för indirekt fråga eller indirekt utrop. Den vanligaste typen av mening är som sagt påståenden. Och frågor och utrop, de kan faktiskt uttryckas som påståenden. Och då kallas de för indirekta frågor och utrop. Och varför är det här viktigt att känna till? Jo, rent formellt är det så att en indirekt fråga eller ett indirekt utrop avslutas med punkt, precis som ett påstående. Det ser alltså, det är en fråga, men eftersom den uttrycks indirekt så har man inte frågetecken utan punkt. Jag kan ta exempel på det här. Här har vi en indirekt fråga. Hassan undrade hur mycket klockan var. Här är det liksom en fråga inbakad, nämligen hur mycket är klockan? Men vi formulerar inte frågan direkt, utan vi återberättar att det är någon annan som undrade hur mycket klockan var. Och då när vi återberättar på det här sättet, det är det som kallas för indirekt fråga. Och då har man alltså inte frågetecken i slutet, utan man har en punkt. På samma sätt kan man göra med ett indirekt utrop. Istället för att säga jävla Matilda så kan man uttrycka samma sak i form av ett påstående. Till exempel så här. Det var dumt av Matilda att inte komma till mötet. Och då blir det liksom ett indirekt utrop. Istället för att vi direkt uttrycker känslan så berättar vi åsikten eller känslan.